Därmed har vi kommit in på ämnet revy. Det är ett kärt ämne, det har spelats mycket revy på den här scenen. På många scener runt om spelas det ju revy väldigt ofta. Om man studerar revyn noga så ser man att den består av tre fundamentala ingredienser. Det är sketchen, monologen och kupletten. Jag tänkte börja med sketchen. En sketch består ju av två, tre, fyra, ända upp till nästan oändligt antal kan man vara i en sketch. Men man kan inte vara en, för då blir det en monolog. Så för att kunna åskådliggöra en sketch så behöver jag ett litet hjälpmedel här. Det har jag här i form av en mustasch som jag ska demonstrera. Titta här. Så. Och då ser ni att det är en person där. Och sen en annan person där. Mm. Och för att det här ska bli ännu tydligare så har jag en hatt också. Och då ser det så här. Och då blir det så här att när jag då står så här, så är jag en amerikansk storbonde som är på besök hemma i Sverige och står någonstans på Västgötaslätten och pratar med en kollega, en skaragårdsbonde som då ser ut så här. Och då utspelar sig följande samtal. Lille vän, du ska veta det, att när jag åker runt på alla mina ägor hemma i Amerika i min bil, så tar det mig en hel vecka. En sån bil har jag också haft. Du ska veta det, att i Amerika så ligger vi ju så fruktansvärt långt före er här i Europa. Här går det väl åt, skulle jag gissa, 40 grisar för att göra 4000 korvar. Men i Amerika går det bara åt 25 grisar för att göra 4000 korvar. Ja, det är inte klokt vad man kan lära en gris. Lilve, du ska veta det, att det är inte bara inom jordbruket som vi ligger så fruktansvärt långt före. Vi ligger ju före på alla områden. Ta kommunikationerna till exempel. Om jag ska flyga från New York till Las Vegas, så går det så fort. Så när jag kommer fram är klockan lika mycket som den var när jag startade. En sån klocka har jag också. Men jag förstår inte varför Essa har så bråttom. Jag har bara varit ute och rest en gång de senaste åren, och det var när jag skulle hälsa på Olle i Bröten. Och jag spände la för de bägge gamla oxa framför kärra, och de är ju gamla och trötta och sega och tröga, så fast det bara är 2,5 kilometer. Så tog det 3 dagar. Men det är ju inte klokt. Så du menar att du fick bo på hotell i 2 nätter för att åka 2,5 kilometer? Nej, det gick så sakta, så första natta sov jag hemma.